Jari är med igen. Kom igen, Jari. Ja, hej. Jari, jag sitter här och skriver. Jag tänker här på Breivik samtidigt. Ja. Och sen så har jag tänkt så här. Hur kan man liksom bedöma killen på två sätt? Att han är galen eller inte? Och sen bevisar han första rättegångsdagen så bevisar han att han är ju galen. Ja, hur då menar du? Ja, han bevisar att han står för den där saken. Han tycker det är helt normalt att syta 70 people bara så där kallblodigt på en ö och spränga en riksdagshus. Det låter ju inte som en vettig människa skulle tänka på sådana tankar ens under svåra perioder. Nej. Det liksom säger sig själva. Och nej, men nu är det olika saker. Det är klart att han är galen, annars hade inte det där gjorts. Men nu talar de om en medicinsk mening, om han är psykiskt sjuk eller inte. Han är psykiskt sjuk. Han jo. Inte fattar att han, om han skulle ha nu liksom varit med på den där undersökningen och blivit två gånger psykiskt sjuk. Då skulle han komma ut och stå i gatukyrkokön och beställa. Nej, det tror jag inte. Det där har det skrivit. Det har skrivits en del om det där. Han har gjort en sån handling. Alltså vad som händer med en person som i så fall bedöms vara så psykiskt sjuk att man kan sätta honom i förvar för vård. Och där kan han sitta tydligen hur länge som helst. Så det är möjligt att han kan till och med sitta längre som psykiskt sjuk än om han skulle bedömas som frisk. Men samtidigt kan han ha jävla tur att komma ut med någon sån här reformation som vi hade i Sverige när vi släppte alla dårar. Nej, men reform var det, och det var väl en katastrofal reform när psykvården monterades ner över en natt. Ja, och det, om det händer, vi säger i Norge, de blir lite... Det är alltså ja, men jag tror inte det faktiskt, det att vi riskerar att... Mycket grejer. Jag tror inte du, Jari, eller jag, eller någon annan, ens någon yngre norrman, kommer riskera att möta honom i korvkön vilken dag som helst. Ja, det kan nog stämma och hoppas jag faktiskt. För sån här kille som han, om han kommer ut och börjar sen söra samma stil va? Så kan det liksom påverka andra människor under de här tiden med massa, vad heter det när man pratar som Hitler va? Och manifesterar och skriver bokar och Mein Kampf och såna grejer. Ja. Det här är inte bra för någon, inte för normen heller. Kan det är klart säga. Som fan att det inte är. Bra, Jari. Tack. Nu ringer du på alla linjer. Hej då.